I norra Sverige är avstånden långa och ansvariga sjuksköterskor för särskilda boenden i kommuner kan behöva åka flera mil mellan äldreboenden för att träffa patienter som blivit sjuka. I Övertorneå används teknik för att ge stöd i det dagliga arbetet för undersköterskor samt för att minska resandet för sjuksköterskor mellan boenden. Undersköterskan ute på särskilda boenden kan med ett telefonsamtal få råd och stöd av en sjuksköterska som oftast finns minst 5 mil bort. Undersköterskan ringer upp sjuksköterskan och ber henne ringa tillbaka via en videolösning. På en surfplatta kan de då kommunicera via tal och bild och undersköterskan kan visa upp patientens åkomma. Hej Hilda! Hej hej! Hur mår du? Ja, inte är det så bra. Det verkar där i såret och benet. Nej, men jag ska titta på ditt sår. Så där. Då ska vi kika på den. Så där. Ja, det här ser inte fint ut. Jag måste nog ringa åt sjuksköterska. Ja. Hej Maria, Eva från Bofinken. Jag har varit in till Hilda och tittat på hennes sår. Och jag tänkte att om vi kan koppla upp det på paddan så att du får se hur det ser ut. Ja, bra. Tack, tack. Hej. Hej, jag heter Maria. Jag är sjuksköterska. Hej Maria. Jag är inne hos Hilda nu. Så jag tänkte att du skulle få se det här såret. Hej, hej. Jag ska visa såret åt sköterska med den här iPaden. Jaha. Så här ser såret ut. Jaså, no jo. Det ser inte så bra ut. Vi måste visa till läkaren det här nu. Jag tror att vi har en ny rond idag. Vi gör så att vi visar till läkaren. Ja, just det. Mm. Det är bra. Du får säga någonting om du vill åt sköterska. Ja, jag säger bara. Ja, det verkar i såret och benet och jag har feber i kroppen. Jo, det var bra att veta. Tack så mycket. Vi visar till läkare, vi gör så. Ja, nå bra. Tack, tack. Tack, tack. Hej. Ja, hej då. Ett pilotprojekt med videosamtal som stöd i det dagliga arbetet har genomförts med lyckat resultat. Ett beslut har tagits av Övertorneå kommun att införa arbetssättet permanent och trådlöst nätverk har installerats på alla särskilda boenden. Vi i Övertorneå har pilotat konsultation via bildkommunikation. Där boendena som ligger långt från centralorten ska kunna konsultera sjuksköterskan. Tanken med det här hela det är ju att man ska spara in tid och personalens tid. Man kanske sparar in resor för att de behöver inte åka så långt. Men även att sköterskorna får tryggare och säkrare bedömningar och undersköterskorna på boendena kan känna sig tryggare med att patienterna, brukarna får den bästa vård.